Ja, det är mycket känslor i luften. Hur känns det? Vill du ha en dagsedel? Eller? Hyundai Tucson. Tucson kanske man kan säga. Tucson? Laddhybrid. En direkt konkurrent till? RAV4 eller Volvo XC40 laddhybrid eller sådär. Nej, det var min lilla väska bara. Aj, som helvetes röven. Jag fick den i skam. Varför gick den inte upp hela vägen för? Laddhybrid. Jag har egentligen ingenting jättemycket emot laddhybrider. Jag tycker det är ganska smart att man kan köra en bit på el och sen på soppa. Just det. Vad tror du om kvaliteten på Hyundai? Jag tror den är toppen. Tror du ja? Ja, den är faktiskt det. Först var man dum i huvudet om man köper en laddhybrid och inte kan ladda. Jag gillar inte RAV4. Nej. Då kommer jag kanske inte gilla den heller. Tror jag inte. Ingen bansniskare, man köp inte den här. Jag ska pressa den till det yttersta. Tar i så att fingrarna och foppatofflorna blöder. Jag var bra 60-delar i långa årnålen där borta. Välkomna till ännu ett avsnitt av Förnuft och känsla. Det är mycket känsla i luften tycker jag. Ja, det är mycket känslor i luften. Hur känns det? Vill du ha en dagsedel? Eller? Nej, behöver jag det? Nej, men du utmanar mig lite. Ja, men det måste man göra. Nej, det måste du inte nu. Vi är i en varm, härlig spansk miljö. Ja, det är vi. Vi kör en koreansk bil. Ja, i dagens bil är Hyundai Tucson. Tucson kanske man kan säga. Tucson? Tucson, Arizona. Laddhybrid. En direkt konkurrent till? RAV4 eller Volvo XC40 laddhybrid eller sådär. Alltså om man vill ha en ganska nätt familjesuv som också går att köpa el. Då är det här intressant. Ja, eller det ska väl vi avgöra? Ja, men jag säger att den är intressant. Ja, okej, du säger att jag säger att den är intressant. Okej. Ska vi ut och köra? Vi behöver inte prata bort det här. Vi kan ut och köra lite. Får vi köra go-kart då? Alltså bana? Ja, självklart. Då, tack. Då är jag med. Det är ingen snack om den saken. Det är klart vi ska köra go-kart. Då så. Ska vi kika en snabbis? Ja. Väldesignad, tycker jag. Hela bilen är faktiskt... Den är ganska snygg. Den är snygg, ja. Den har en sportig känsla. Och men den ser trevlig ut. Ja, faktiskt. Ska vi gå runt baken också? Ja, vi kollar baken. Här är också, det är lite skojigt, torkan här bak gömd där under. Det är snyggt. Ja. Där kommer den. Vad ligger det här och gosar då? Ja, det var inte så mycket grejer. Nej, det var min lilla väska bara. Aj, som helvetes röven. Jag fick den i skam. Varför gick den inte upp hela vägen för? Den är trött. Den är också trött i värmen. Här känns lite så här lagom. Men gud vad löjligt. Här under var det jättefint. Nej, det var det inte. Förlåt, jag skämtar bara. Du skämtar. Ja, men det känns lite budget. Det känns mer budget längst bak än i kupén. Tycker jag. Ja. Men det är ett rymligt, fint. Ja, det är ett stort bagageutrymme. Nu måste vi kolla på baksätet. Ja, vi sätter oss i bagageutrymmet tänkte jag säga. Baksätet. Oj. Nej, men är det farbror Peder som inte har stängt av telefonen idag? Det händer inte varje dag. Har du sett? Det alltså i god Alrik-anda så kollar man vem som ringde. Så. Ja, vem var det då? Nej, det tänker jag inte berätta. Man sitter lite för lågt här. Jag tycker man sitter bra. Alltså jag får dålig benvinkel. Jag tycker man sitter bra. Okej, och sen ska man hålla på och justera det här. Åh jävlar, där kom hela sätet. Var det du som gjorde det där på flit eller? Ja. Jag flitar. Ja, det var vilken jävla tur, för annars hade det varit jätteobehagligt. Jag flitar ofta. Jag tycker att man satt ganska schysst här. Man har bra sikt framåt och det gillar man när man sitter i baksätet. Man sitter inte så lågt så man inte ser framåt. Men det är bra för två men lite för lågt lårstöd. Ja, okej. Bra. Det här är ju då en utmanare till RAV4. Är det här det? Ja. Jag gillar inte RAV4. Nej. Då kommer jag kanske inte gilla den heller. Tror jag inte. Berätta lite om bilen då. Ska jag göra det? Ja, ditt bilprogram. Spelar vi in nu? Ja, det är klart vi gör. Ja, okay. Eller? Ja, men det här är ju en helt fjärde generationen Tucson. Vilken delstat ligger Tucson i? Nu ska vi se. Vi ska upp där. Vi följer efter den här andra bilen där. Ja. Det känns tryggt. Ja. Det vet jag inte, vet du? Ja, Arizona. Okej. Ja. 1,6 liters bensinare och sen så en laddhybrid på det, el 265 hästar tror jag. Jag ska säga mer om den. Den går drygt 6 mil på el så att den är med i
i matchen. Det är ganska mycket. Det är ganska mycket, ja. Så det går att köra. Om man kör försiktigt så kommer man definitivt 6 mil på den här. Det finns folk som har kommit lite längre också, men det gör det alltid. Så att den Elbilsbörje. Ja, han kommer långt han. Ja, han kommer långt. Var det allt som fanns att säga om den här jävla bilen? Nej. Okej, då sätter vi betyg. Jag ger den här en stark 1. Med all den info jag fått om den här bilen känner jag mig bekväm med mitt beslut. Ja, det är bra. Ja, men den är ju konkurrent till RAV4. Det är väl en billigare konkurrent till en XC40. Som du kan få också om du skulle vilja liksom gå den vägen. Det här är någon instegsmodell, för det är ingen el någonstans. Nej, just den här versionen är lite bantad. Det är en spansk bil. Det är en spansk bil, så den den har inte mycket lull i sig. Nej, den här är olullig. Ja, men det finns ju med läderklädsel och finare liksom allt möjligt och så här. Men den har ju väldigt mycket säkerhetssystem i sig. Det är en modern bil. Modern, bra mellanklass SUV. Fyrhjulsdriven. Alla är inte fyrhjulsdrivna, de här SUVarna. Ja, det är supertöntigt. Ja, så den här... Det finns SUVar som inte är fyrhjulsdrivna, det borde inte få finnas. Det finns olika körlägen och sportläge som vi testade på. Jag har inte testat den. Nej, det ska vi testa. Ska göra det. Vi ska testa det, okej. Ja. Har du fått värmeslag? Den laddar till med 7 kilowatt ungefär. Han svänger av här den här jäveln. Nej, men han ska åka och handla. Ja. Så att laddningen är faktiskt helt okej. Snabb. Så och det är bra, för det är många som bara har nu 3,6 kilowatt laddkapacitet. Så att den här är med i matchen där, även där. Ska vi säga vad spännande. Det här är inte en bil som man köper för att man vill ha en spännande bil. Det här är en bil som man köper för att okej, vi ska ha en förnuftig, lite snygg bil, tror jag. Jag tror att designen, den här bilen är inte ful. Jo, den här bilen, vet du, den är inte designad... Jo, säger du då. Den här bilen är inte designad... Och de du ska svänga skarpt höger snart, så vet du varför du ligger i 200 blås i ytterfilen? De har inte ritat den här och så här och suttit och liksom gjort skisser och grejer. De har liksom mer använt datorer för att designa den här bilen. Med lite så här AI-design. Jaha. Ja, och då kom fram till det här och den ska vara väldigt progressiv. Och jag tycker att den ser bra ut. Toppen. Vad tycker du? Jo, kanon. Kanon. Engagerad du är. Den här är fan kanon alltså. Jag kände att den ville svänga där. Många system som hjälper till att köra bil här. Ja, men det jag hörde förbi farten var att det var väldigt mycket säkerhetssystem som var standard. Ja, det har vi ju klagat på många andra bilar. Absolut. Mycket dyrare, finare bilar. Att de har sånt som tillbehör. Sido-airbags till exempel kostar extra och sådär. Ja, och massa sån här körgrejs. Ja. Du kanske kan specificera lite bättre än vad jag gör. Eller så skiter vi i det. Det skiter vi i. Man kan läsa detaljer. Men det är en sak som är tråkig med den här bilen. Den har inte någon värmepump. Så att på vintern, när man ska köra på el och vill ha varmt i bilen, då är det liksom torsk. Då kommer bensinen dra igång. Eller så får du sitta med jacka på och sådär och frysa. Så att den är inte modern där. Med värmepump. Ja. Mm-hmm. Så man vill ju kunna köra på el. Så att du har 3 mil till jobbet. Då vill du kunna köra på el och ha värme. Ja. Men det finns ju bra appar och grejer som man kan hålla koll på. Laddning och allt möjligt. Så att den är modern, den här bilen. Jag skulle säga att jag tycker att den är skojigare att se på och känns skojigare interiört än RAV4. Vad säger du? Ja, jag tycker definitivt det. Du är med på det? Ja. Men däremot är den inte riktigt lika rymlig. Jag gillar Hyundai lite grann. Ja. Alltså, det är mitt favoritkoreanska märke. Bättre än Kia? No. Jo, eller? De ligger i delad första plats. Det är skojigt med... Är det bara de två som finns koreanska? Ja, det är det ju. De står stora i alla fall. Kia var någon modell som jag gillar också. Jag kommer inte ihåg vilken. Kommer inte de med någon sån här superfräs elbil? Jo, EV6. EV6? Ja, den är ju en Ioniq 5-konkurrent. Som kommer komma en GT-version på 585 hästar. 3,5 va? Pang, pang, pang. Och i en Kia? Ja, är det rätt verkligen? Den är lite lägre än Ioniq 5. Jag undrar om det är rätt.
Nej, folk får göra vad fan. Hur kan det vara fel? Nej, ingenting är fel. Att, vet du vad Kia gjorde som liksom fick märket och försäljningen gå så här? Berätta det. 7 års garanti. 7 års garanti, ja. Ja, Det var det som var wow, alla ville ha en sån. Ja. Och då gick de förbi Hyundai då, och Hyundai har 5 års garanti. Det är fortfarande väldigt bra. Volvo till exempel och många andra har ju 2 års garanti. Ja. Och så det undrar man, Volvo är inte så jävla bra längre. Alltså varför, om man nu tror på sin produkt... Jag tycker inte Volvo känns så jävla bra längre. Alltså de är väldigt väldesignade. Ska vi upp här, tycker du? Ja, jag tycker det. Va? Vad är det som låter? Vad är det som låter? Håller bilen på att gå sönder? Det är något som surrar. Nu pratar navigatorn spanska också, herregud. Ja. Men, vad tror du om kvaliteten på Hyundai? Jag tror den är toppen. Tror du ja? Ja, den är faktiskt det. Vi har ju så här betygssystem där läsarna sätter betyg på sin egen bil och så sätter de vad som är bra och dåligt och så vidare. Och de får ju lika faktiskt höga kvalitetsbetyg som Toyota. Det tror man kanske inte. Man tror att Toyota... Den söta tanten med moppen där. Nej, hon har en snygg hjälm. Ja, men hon kör ju också som en jävla biltjuv. Ja, för det är efter den där vita bilen där. Ja, han ska säkert till vårt hotell. Eller hur? Man tror att Toyota är liksom det enda märket som verkligen har bra kvalitet. Ja, men det känns inte så längre. Nej, så både Kia och Hyundai har ju väldigt hög livskvalitet. Ja. Jag har haft några Hyundaier. Ja, jag också. Jag har haft en Santa Fe. Jag har haft någon Santa Fe, jag har haft någon sån här i40 eller vad fan den heter. Vilken Santa Fe-generation hade du? Den nyaste var det då. Jag hade en ny. Men jag kommer inte ihåg. Nyaste då? Jag vet inte. När kan det ha varit då? Ja, jag vet inte. 7, 8, 9 år sedan. 7, 8 år sedan. 6, 7 år sedan. Ja, var den fin? En diesel? Ja. 2,2 liters, eller? Jag vet inte. Nej. Jag kommer inte ihåg. Ja, men Hyundai, de kom in på marknaden framförallt i USA och så i Kanada med lågt pris. Jag var i USA på 80-talet och då körde jag en Pony. De säljer som fan andra märken i USA. Man tror att det bara är amerikanska märken som säljer. Men Toyota säljer ju så fruktansvärt enormt mycket bilar. Man tror inte att de japanska säljer där för att amerikanerna är så patriotiska. Dutt. Men det är så. De säljer skitmycket bilar och Yamaha är det största utombordamärket. Okay. Fast det är japanskt. Det är också konstigt när det finns mörker och allting. Ja. Leder! Ja, jag ska se åt Alrik. Säg det åt Alrik. Vadå? Att vi inte ska köra in några däck med den här. Aha, okej. Det är viktigt. Det är viktigt. Jag har fått order om att inte köra in däck. Ja, vi har fått order om att inte köra in i någonting. Ingenting alls? Nej, vi ska inte köra in i någonting. Den här kan bli farlig känner jag direkt. Och det här är mycket mer understyrt. Det här är lite... Det känns som en mindre vekare bil. Men nu kom motorn igång. Ja, just det. Oj. Där gick det lite fort kan jag tycka. Tycker du? Ja. Och där också. Den här kurvan måste... Och så måste man... Oj! Men gud. Det där var inte jag. Var det inte du? Nej, det var systemet. Vem var det då? Det var bilen som tyckte att det där var... Att den liksom ville ha gångfarten. Skära Apex. Skära Apex. Skära Apex här också. Det är väl jävla... Det är viktigt faktiskt. Det vet jag. Herregud. Nu är full gas liksom, genom kurvorna. Är det full gas? Ja, ganska mycket faktiskt. Okej. Jag ser inte... Oj, helt plötsligt så börjar du gasa mitt i kurvan. Oj, och där också. Vad var det där då? Det är systemet som hoppar ut och in. Men den är rätt fin i inbromsningen. Ja, faktiskt. men inte så mycket under acceleration. För helt plötsligt så känns det som att du kör alldeles för fort. Ja. Den här är ingen riktig... Det är ingen bansmiskare. Man köper inte den här. Det är ingen bansmiskare. Det ska vi vara tydliga. Nej, men Slå på en pall 90. Okej. Där! Ja, den där skrek inte om däcken i alla fall. Nej. Alltså, den var lättkörd, jättetrygg. Man kan inte gå fel med den här bilen. Eller köra fel. Nej. Ska man köra Vi får se. in däcken så får man egentligen överköra. Ja, det ska jag göra. Charge. Eco, terrain. Sport. Nästa. Nej. Nej. Där. Ja, men där. Nej. Drive.
Så, drive sport. Nu är det sportläge alltså. Oj, det är på? Ja, yes. Det är alltså sportläge och med Med en målflagga. Vilket då säger att då får man köra Då är det Sportigt. all system go. trots att man har flipflops. 47-87 har det är John Dyer-rekord på den här Ja, banan. det är varvrekordet. Ja, Karting El Saler. Om du vill åka hit och köra. Ja, och försöka bräcka det. Det tror jag ingen kommer göra. Men Nej. drive. Eller? Ja. Ja, och det blev, instrumenteringen blev också röd. Du får ett varv på dig att känna på banan. Ja, härligt. Känna in bromspunkterna. Exakt när den tar i. Oj, bromspunkterna är ganska tidiga. Känner jag spontant. Den där kurvan ser man inte liksom Den var är- däcken finns. Den är lite läbbig faktiskt. Ja. Ja, men den suddar på. Däcken suddar på bra. Ja, den är en väldigt snäll bil. 265 hästar. Understyr en smula. Men känn bromsarna. Här är stora bromskurvan. Stora bromskurvan. Det här är stora bromskurvan. Det är där man liksom sätter bromsarna på svett. Annars är det mest stora rattutslagskurvorna. Ja, här är stora rattutslagskurvan. Ja, och så kommer långa Och så ut på superrakan. långa dakan. Ja, och här blir man Ja, men jag känner att kompressionen. jag är färdig. Jag är redan redo för ett timeout lapp. Tack. Okej. Ja. El Saler karting. Okej. Vi har en tid att jämföra mot här. Och det är Ioniq 5. Ja. 4787. Yes. Vad tror du? 51. Det tror skulle du? ju vara en slakt. Jag vet inte, jag ska pressa den till det yttersta. Vad tror du då? 49,9. 49, okej. Ja, vi får se. Ja, vi ser. Klara, färdiga, kör! Ja, jo då. Bländande acceleration. Apex som Vi sagt. klipper Apex. Och det här är min Jag har läskiga lite problem kurva. att välja rätt växel just under hård ansträngning. 1000 varv uppe i. 2000 varv uppe i. Ja. Oj, Oj, den klev nästan bakvagn nu. Oh, jävlar, Kände du det? där ville den inte stanna riktigt. Oj, oj. den har väldigt hårt ingrepp. Alltså, den är Ja, inte, den har ett hårt den är ingrepp. brutal den här bilen. Den är inte, den här är inte för någon mesa, den här jäveln. Det ska jag ha klart för dig. Det här är liksom mer för hardcore-föraren. På bana, ja. Jag tar i så att fingrarna och foppatofflorna blöder. Nu är det spännande vem som är stött. Där! 50-58. 49,9 sa jag. Ja, 50-58. Ja, det var jag bra. tappade 6 tiondelar i långa årnålen där borta. Och bromskurvan. Bromskurvan. Nej, den här kurvan var lite otäck för att den vill inte stanna här riktigt. Alltså, den lever och den växlar. Man känner att hur motorerna, drivningen, Ja. liksom vriver i bilen ibland. Ja, herregud. Det finns ju också fina lägen med sand och grejer. Och jag tror att det är mer det man vill ha i den här bilen. Ärligt talat, Ärligt talat. Exakt. säger Gustav K till dig. Ja. Är kvalitetskänslan sämre än i en Mercedes? Ja. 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 Ja, kan du specificera lite mer? Nej, men det är plasten, det är liksom materialval, det är utformning på displayer, det är knappar, det är ganska mycket som skiljer. Visst fan är det skillnad. Jag är med. Sen är Merca inte det de har varit. Nej. Men det betyder inte... Nej, jag skulle säga ja, absolut. Det är stor skillnad. Jag håller med. Så kommer nästa fråga. Skulle du betala 4 795 kronor för att privatleasa den här bilen eller 4 805 för en Hyundai Ioniq 5? Snabbtänkta K. Snabbtänkta K. Jag skulle välja... Det är så på gränsen att hundarna får plats i Ionicen. Men jag skulle välja den. Det här är ett större bagageutrymme. Ja, den är större. Men Ionicen är ändå... Det är lite mer känsla i den. Lite mer feeling. Ja. Vad skulle kunna få dig att välja en laddhybrid nästa gång under Chabbe? Laddhybrid. Jag har egentligen ingenting jättemycket emot laddhybrider. Jag tycker det är ganska smart att man kan köra en bit på el och sen på soppa. Just det. För då slipper man laddstressen, men man kan ändå ladda om man är en sån som laddar. Just det. Så att jag har inget problem med som en daily driver att ha en laddhybrid. Skulle du tro att du skulle koppla in också? Hade du en laddhybrid och den går 60 Om det satt en sladdjäkel i väggen hemma och allting var skitenkelt, ja då skulle jag ladda. Bra. Nu har jag frågor här. MJ frågar, har den värmepump? Frågar han mig här då och det säger jag att det har den tyvärr inte. Toppfart på el undrar Elias, det har jag ingen aning om tyvärr.
Jag har ställt frågan till men jag undrar, Hyundai. är det en specifik toppfart på el? Ja, det går ju att köra den här enbart på el. Ja, jag vet. Ja, och då får man ju toppfart på el. Ja, det får man ju till slut. Ja. Men det har säkert med att göra med hur man kör. Om man kör super mjukt så kan man förmodligen köra fortare. Det är det jag menar. Ja. Jag tror inte det är en hastighet. Jo, men vid en viss hastighet så kommer den gå in och gå över till... Då. Hotad en RAV 400 John E. Alltså, det gör jag ju. Alltså, tycker att den designmässigt och känslomässigt tycker jag gör det, men inte utrymmesmässigt, mycket mässigt här. Nej, men som sagt, jag tycker den är mysigare. Skrattar du åt ditt eget betyg nu? Nej. Har du kommit på vad det ska få? Vi ska ge betyg. Ja. Det börjar bli dags. Det börjar bli dags. Det är high time för det. Ska du börja? Eller ska jag börja? Nej, jag kan börja. Det spelar ingen roll. Du är modig. Budget. Ja, vi har inte läderspecen och allt det där. Nej. Men den här med lite lullull kan bli en bra bil. Och jag tycker den är tillräckligt snygg för att ha. Jag vet, den är snygg också. Det var inget fartmonster på banan. Vi kan inte säga det. Och den grep in konstigt. Alltså jag vet inte, den var inte harmonisk. Nej, den var konstig. Ja, den får av mig 3,5 rattar. 3,5 rattar. Ja, bra. Ja. Förnuftsbetyget idag i den här varma Valencia blir 5,5. 5,1, det var ganska lågt. Det var ganska lågt, jag vet. 6 poäng säger vi då. Ja. Den är helt okej. Det är en bra bil. Ja. Men det som gör att inte den får högre betyg för att du får ju Ioniq 5 för samma pengar. Ja. Och då faller det för mig. Alltså, nu är det i och för sig inte bilar som konkurrerar mot varandra. Jo, men om du har samma pengar och lägger över samma pengar i plånboken. Jo, men den här är större och sådär. Nej, alltså baksätet är större i Ioniq 5. Ja, men bagagegrunkan. Bagagegrunkan är lite större i den här, men... Ja, nej, jag håller med. Jag hade också valt Ioniq 5. Ja, och alltså, det hade inte Ioniq 5 funnits hade den fått ett bättre betyg. Men nu är det så. Och jag brukar säga så här, man är dum i huvudet ibland. Men först och främst är man dum i huvudet om man köper en laddbil och inte kan ladda. Kan man ladda hemma så köper man Ioniq 5. Det är en superbil. Så är det. Så är det. Bra, nu skiter vi i det här. Jag är så trött på det här nu. Nu måste du äta. Ja, nu måste jag äta. Min matklocka ringde för länge sedan. Yep. Ja, hej. Paella.